Eran förra vlogg när ni körde, alltså när ni körde i hissen. Vi har hittat en typ hemlig dörr här. Ska vi åka? Alltså de här pratade ju om att det kom ju alltså väktare och grejer och bara, det är en jävla idioter som åkte hissen. För när man så här åker hissen och så här drar typ ett handtag eller trycker på de här, wow, alltså de övre våningarna, ja, så kommer det så här hit larm och allting. Så det gick ett larm när vi åkte hissen? Ja, ja. Oh my god, nej. Fuck. Wow, nu har vi träffat Cornelius här, tjena! Vad händer? Har du väntat länge med dig? Ja, jag väntar ju typ så här en kvart på Samuel. Alltså Cornelius, hur är det att vara vän med? Hur är det så när man ska liksom bestämma en tid och så här plats? Vet du, så här, hur är det liksom? Till de som kollar och undrar. Alltså, det är nog det värsta man kan vara med om, tror jag. Det är så? Ja, men du är aldrig på plats, du är alltid så här 20 minuter sen, om inte längre, det kanske ibland är det timmar. Timmar? Om inte dagar. Dagar också, tjena. Vi ska till stan, vi ska gymma, vi ska käka lite, ingen aning, vi ska lite allt möjligt skit. Det blir asnice, vi ska få Danne också, what's up, så det blir fett nice. Bättre sent än aldrig, känner jag. Absolut. Bam, all right. Vi är framme i T-centralen. Nej, det är vi inte. Eller jo, vi är. Var fan är vi? Jag vet inte. Jag vet inte heller. Vet någon vart det här stället, vad det här heter? Jag tror det är typ så här centralen, det är mot så här pendeltågen och skit. De har ju så här byggt om något, jag har ingen aning. Vi ska gå och möta Daniel, han kommer om typ så här 10 minuter. 10 minuter, en kvart, en pizza, en kvart, så vi går och möter honom. Om du löper upp här från Cornelius, då får du en Subway-kaka. Nej, men jag orkar inte. Minns du när jag gav dig en Subway-kaka? Vad glad du blev. Löp då. Nej, men jag orkar inte. Här kan du löpa upp i alla fall. Här, löp. Nu går det ju bara vanligt. Ja, vi är ute, nice. Alltid jag drar kepan så. Vi hittade ut, det tog bara 2500 timmar, men det är nice. Vi är ute nu. Daniel kommer om typ 5 minuter tror jag, vid centralen. Vi ska möta upp han, så ska vi kolla upp ett objektiv till min kamera. Nice. Vi gjorde aldrig det senaste vloggen, jag vet. Oh my god, fågel. Gå och klappa den, du får 500 kronor. 505, gå och klappa den. Ska du klappa den då? Den springer iväg. Fan, nej. Vi har en till fågel där, tjena vart är den. Oh my god, Fredrik, klappa den. Jag ber, gå och klappa den. All right, vi har väntat på Daniel nu länge. Han, när vi stod här inne, då gick vi ut. Och då, sen gick han in, och då gick vi ut. Och nu gick vi in, och ifrån har gått ut nu igen. Alltså, jag vet inte om ni fattar, men jag fattar typ inte heller. Vart, han var ju där nu, där borta precis. Vart är han nu då? Han skickar sådana snaps-videos hela tiden. Han kan ha gått ut igen nu. Nu ringer jag Daniel, vet var kvarten är. Det var ju samma sak som mina vloggar ut när jag tappade bort Daniel. Hej, vart är du? Vart är du Daniel? Varför står de och skrattar? Alltså jag låter han se då. Ja men åh! Alltså det är fan! Ja, jag visste det! Oh my god! Scandinavian photo, let's go! Så vi är inne på Scandinavian photo och vi ska kolla objektiv till den här kameran. Vi ska kolla om vi kan testa ett objektiv, det vore kul. Vore nice. Jag vill skaffa så här fisheye till min kamera, det vore fett nice. Vi håller på att kolla lite på objektiv här och vi väntar på hjälp. Det här är det du ska skaffa då? Ja. Är det här ditt objektiv? Yes. Nice. Ska vi se. Aha, så det där du fotar med och så här filmar och grejer med? 120 till 300 mm. Nice. Den är ganska praktisk också, så jag brukar ju, den får ju plats i min ryggsäck. Ja, skojar eller? Ja. Bra pris också, det var inte så här något överdrivet liksom. Nej, skojar du, billigare än HR3. Samuels Def-serie, tagning 1. Okej, okay, alla redo? Vi är redo. Du kan någon sätta. Ja, jag tror jag kan det. Men det var väl typ det där med att jag skulle bara snacka lite i början. Ja, exakt. Hur står du lite med och... Ja, exakt. Ja, men för skoj. Okej. Scen 13.37, tagning 1. Tjena. Jag heter Samuel. Fan, vet så här. Fan, jag går bort. Fan, det är lugnt, Kom igen. Ja, tänk så här. Okay. Alla är redo, alla väntar på mig. Ja, okej. Kör. Scen 13... Skriva 13.38 nu. 13.37, tagning 1, kör. Tjena, Samuel, välkommen till en ny video. Jag sitter här och bara chillar. Och jag ska berätta lite om mig själv, Samuel, vet så här, jag är 12 år gammal. Och jag gillar fritiden. Fan, jag vet inte. Men en sak vet jag, det är att jag gymmar och jag är stor. Och Ben, han är fett liten. Han är fett fucking liten. Det är bra. Ja, vi har film. Ja, jag skriver till Universal Studios och så snackar vi med Ronny och fixar allting. Ja. Så att vi har allting. All right, vi testar ett objektiv här. Det är ett... Vilket var det för något? Det är ett... 714. All right, det är fisheye. Det är nice. Jag tycker det är nice. Det är riktigt nice. Vad säger ni? Kommentera. All right, och nu har jag mitt gamla objektiv på. Oh shit, vad inzoomat är det? What the fuck, nu när man säger... Hur fan har du kunnat gå runt med den där? Jag stod så här nära, då var det typ som att jag höll typ så här. Ja, men ni får kommentera vad ni tycker om typ det andra objektivet. Jag tycker det är mycket najsare. Så jag kommer att köpa det. Behind the scenes. Oh jävlar vad mörkt det blev nu. What the fuck?
Frisk luft, frisk luft. What's up? Vi tar den bussen. Så bara kolla vart den tar oss. Men vänta, den här kan vi inte ens åka med. Jo, det kan vi väl. Det sitter inte ens med bussen för dig. Jo, det gör det. Vad gör han? Byter på naglarna. Petar i näsan. Oh, nice. Grejen är såhär, vi ska då träffa Chap med Dennis, Japp, ni vet han. Och vi ska käka med han. Och sen efter det ska vi då till gymmet. Daniels polare jobbar på Sats Stureplan. Och han sa att vi kunde lalla lite där och bara ching chong pling plong, öppna lite coola dörrar och du vet såhär, clickbait. Gymmet sänger om exakt 2 timmar. Så om vi ska in och käka och gymma, då måste vi jalla. Jalla, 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 all right? Jalla. Wow! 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 Wow. Wow. Ey, hallå, vad snyggt. Oh. Nej, men... All right, det är många som frågar bara, Samuel, du tar dina coola bilder på Instagram och nu ska jag visa. Jag ska ta en bild på mig nu, men jag ska ta en bild på Cornelis. Han är såhär, ska jag ta väskan? Du vet såhär, kolla bara, det är så fett fin solnedgångar, det är helt sjukt. Så, ja men det är snyggt. Så jag ska ta en bild här, bara mitt on the street liksom. Det är det som är själva charmen vid teset typ, någonstans. Och så då vi ner, åh det här är nice, kolla. Vänta. Flytta lite vänster, backa lite. Där. Din höger, gå höger. Där nu. Han kommer få slå like-rekord, jag lovar. Jag ska 20 spänn på bild. Så ni kan väl swish nummer, jag slänger swish i chatten så har ni. Vi måste då käka nu, gymmet stänger snart. Så jag älskar Subway, du vet såhär, vi drar till Subway, käkar, trycker in macka. Så då gymmar, pumpar lite bickor och trickor. Vi är i rulltrappan, T-centralen, Nittuben. Och jag tänker göra det oförbjudna, man inte får göra egentligen. 2018, jag kommer göra det i det här. Gud, är det dum huvudet? Jag vet. Okej, varje dag, jag och mina polare käkar typ, det är aldrig i skolan, vi käkar aldrig Subway. Vi ser på deras app finns och ni ser såhär fett reklam. Ja, jag gillar Subway i alla fall. Det finns ett jul här, det är såhär erbjudande varje dag typ. Ibland är det skitdåligt, ibland är det nice, så nu kollar vi vad vi får. Alla får samma, jag bara säger det, men det är kul ändå. Dramatisk musik kommer. Fick en Dragon Lore? Ja, nej, det var ingen Dragon Lore. Vänta, valfri, vad är det? Valfri kaffedryck eller... Fy fan vad dålig den här var. Nej! Fuck! Jag vet inte hur länge ni har kollat på min kanal och mina videos, ni som kollar just nu, men för er som vet, i somras, jag, Cornelius och Joppo och alla, vi satt alltid och chillade här. Var på fåtöljer eller så här stora, sköna stolar. En persika till mig. Oh, fy fan alltså. Vi sitter vid ett klassiskt ställe där vi alltid sitter och knäpper våra nockos, eller hur? Ja. Alltså alltid. Den där Hemköpen, vi har köpt så många nockos där. Vi har suttit på de här stolarna så många gånger. Ja, de har gått sönder till och med. Här. Så mycket vi har suttit. Din är också helt paj. Ja, jag vet, helt paj. Först gick vi in på Hemköp där. Köpte nockos där. Och en bar kanske. Vi satt oss där, satt en timme. Och bara satt och drack nocco, snackade och bara hade det nice, alltid. Men nu är de borta, vad fan har hänt? Hoppas de kommer tillbaka till sommaren, och annars, vi måste hitta nytt ställe annars. Ja. Fan, nu blir jag ledsen alltså. Oppa! Oppa! Subway! Gott, godis. Den här är fan fresh. All right, vi har fått vår macka nu. Jag tog en hel chicken teriyaki med lite grönsaker, vitlökssås, standard. 2 kakor, för det är bulk, jag ska därpå om en vecka. Och sen Cola Zero. Innan gymmet, det är perfekt. Det är perfekt, så nu käkar vi, mår bra. Och sen gymmar vi lite. Jag tror bussen ska stanna där, Adam. Bussen! Bussen! No. Där var polare Adam, han kör såna grejer, han är konung. Tjena bror, är det bra eller? Kör vad? Ja, man får bara plats 2 i sån här, som ni ser, det är väldigt trångt där i, så jag... jag får hoppa i, ni får hoppa i med det, så jag går. Vi ses på gymmet, boys. Ja. Ja, tja, vi ses. Abdi, en shoutout till vloggen, vad säger du? Så nu ska vi åka. Ja. Konung, vi ses på gymmet, boys. Ha det bra, ching chong. Är de här i? Bara, vänta. Way! Kingen! Vad händer? Vart har du lämnat av dem redan? Ja. Jaha, jag bara what the fuck? Vad ska ni göra? Ska ni köra kagge eller? Vi ska köra kagge på gymmet. Ska ni köra crossfit? Ja, det är aldrig. Kaggen, hur mår kaggen? Kaggen mår bra alltså. Han är på plats, det är så det ska vara grabbar. Du, jag måste bara skynda mig, gymmet stänger om en timme. Du får det bra man. Vi ses snart, lycka till med körningen. Hoppå! Du missar ju, det blir årets ösenda jävla bilen. Det var det. Det är en upplevelse. All right, vi är utanför gymmet. Let's go. Boys, vad ska vi köra? Min polare Adrian, han lärde mig en grej, en väldigt viktig grej, att innan man går in på gymmet så måste man ha bestämt sig vad man ska köra på gymmet. Om man inte har bestämt sig innan man liksom går in för dörren, då blir passet 50% sämre. Hallå Daniel, det blir 50% sämre pass om du inte bestämmer dig innan du går in för dörren vad du ska köra. Va?
Ja, din teori. Din teori, min polare. Är det ben? Alltså, många kommenterade på förra videon att vi skulle köra ben nästa video. Men tuttar är roligare. Tuttar är nästa. Kan vi inte köra tuttar? Vi kör tuttar. Så är då legenden som tydligen jobbar här. Inte jag. Ja, tjena. Du är jätteröd. Åh jävlar, jag typ kliar mig tror jag bara. Åh jävlar, vad fan har hänt? All right, nej men nu ska jag kolla länge jag varit, många gånger jag varit på gymmet såhär. På Friskis, jag kollade det. Jag tror det var typ såhär 180 gånger typ. Sen ska jag kolla igen, typ ett halvår senare någonting. Men då gick det inte. De hade såhär resettat den här grejen. Så nu ska han kolla hur många gånger jag varit på gymmet. Hur många gånger? Det är fan rätt många alltså. Det är så, åh jävlar, aha. Men då måste man räkna dem själv. Nej. 5, 22, 23, 24. Ja, 4. Snabbt. 24 gånger 4. Det är 96 gånger plus 12. Ja, plus 12. 108 gånger. 108 gånger jag varit på gymmet. 108 gånger. Och jag... Det är fan bra. Det är mindre än ett år. Det är typ 10 månader. Min 10 månader ungefär. Är det bra? Jävlar, du har varit här 4-5 gånger alltså veckan typ. Ja, 108 gånger. 108 gånger jag varit på gymmet på ungefär 10 månader. På 10 månader ungefär. Det är typ det är typ 4-5 gånger i veckan va. Ja. Men det är ändå godkänt. Det är nice. Här, tjena! Nu är vi på gymmet, fan vad gött. Let's go. Vi ska köra lite tits idag, lite bröst. Jag vet inte vad Cornelius håller på med. Vad händer? Vad fan gör du? Jag stretchar ryggen och värmer upp. Ska vi köra bröst? Ja, men det är skitbra att värma upp ryggen så du får bättre kontakt med bänkar. Ja, okej. Ja, jag är inte sånt. Sånt har inte jag på mig. Jag vill bara stången. Ja, nu. Bara stången och pumpa lite. Vi kör bröst. Det ska bli fett nice. Så en grej jag alltid gör innan jag börjar gymma, det är att jag drar och pissar. Jag måste pissa innan jag gymmar. Jag måste också pissa. Ska vi dra och pissa? Ska vi dra och pissa? Ska vi pissa kors? Ja. Vi pissar kors. Det är asnice. Det var länge sedan. Kom igen. Jag kanske måste skita. Vad har du gjort, Cornelius? Berätta lite. Jag har värmt upp ryggen och bröstet och axlarna och typ det. Med gummiband typ och lite gummiband, lite annat. Och sen körde jag lite rear delts. Varför ska man värma upp så här? Är det bättre? Ja så. Ja ja. Vad händer då? Alltså, det kommer bli bättre pass då om du värmer upp. Om du värmer upp alla muskler och får så här bra blodflöde, då kommer alltså du kan ju göra det. Man blir mindre risk för skador också, eller hur? Ja, precis. Om du värmer upp så här leder och så här musklerna så är inte det bara direkt börjar köra liksom så här, bänkpress liksom. Så värmer du inte upp musklerna, så här ryggen och det som hjälper jävligt mycket vid bänkpress också. Så när du värmer upp liksom, då kommer det bli bättre. Exakt. Det blir bättre. Så jag körde också lite gummiband. Jag tog en så här pinne, körde runt lite, bara värmer upp lederna lite. Har lite blodflöde i shoulders, lite här kanske också. Och nu ska jag köra med bara stången, inga vikter. Och bara reppa kanske typ 40-50 reps. Bara så man får lite blod. Gå inte för tungt direkt. Trappa uppåt istället. Så att ni inte börjar högt och sen gå ner. Börja lågt. Gå uppåt. Och sen kör lite där uppe. Och sen kan jag trappa ner lite. Det är mycket bättre, tror jag. Många undrar vart man ska hålla på stången. Hur brett man ska hålla sig vid det, hur brett jag håller. Det finns såna här. Oftast brukar det bara vara en sån här grej på stången. Men jag skulle säga att... Den här då, den längst ut. Jag har alltid ringfingret där. Jag tycker det är asskönt. Ja, ringfingret har jag alltid där. Jag tycker det är fett skönt. Och sen kan man hålla så här suicide grip heter det. Eller vanligt grip. Suicide grip är när man håller så här då. Och vad heter vanligt? Vad heter det? Men typ så det är jag vet inte, då håller man så här liksom. Ja. Det här är lite mer risky om man ska säga. Men det är inte risky. Man håller ju aldrig så. Nej, det är mycket skönare att hålla så här tycker jag. Ja. Alltså typ suicide. Heter det. Så vi kör så. Kom igen, en till. Fick då. Den har du. Kom igen. En till. Jag finns här, kom igen. Tryck. Kom igen. Du hjälpte ingenting. Hjälpte ingenting. Nej. Tack så mycket. Nu höjer vi vikten, let's go! Cornelius dundrar på direkt på 50 här, eller han kör ett sätt innan med stången bara. Fan, vad fan är det så jävla nice? You're doing good, mate! Kom igen Daniel, vi hejar på dig allihopa, kom igen! Ja. Jalla då! Ja, kolla där, kolla killen! Nu kommer droppet, dansa! Tagning, start klar! Kom igen, en till! Vi kör en 10 på tycker jag. 10 på varje sida. I've been waking up drunk, looking at my text from last night. I can't even
to this girl, but she liked it. She sent a smiley back and we went back to my crib. As a matter of fact, I think I hit twice. Antingen så lägger vi på en tia till på varje, eller så tar vi bort 10 och lägger i 20. Jag tycker vi är smartare att lägga på 2 tia. Nej. 10, då blir det 90. Ja, men ta bort 10 när det kommer 20 istället. Det är 2,20 där borta. Jag vet inte hur många som följer mig på Snapchat, men för 2 veckor sedan, 2 helger sedan var det, va? Eller var det förra helgen? Nej, det var förra helgen tror jag det var. 2 veckor sedan. Då tog Cornelius ut PB-bänk, han tog 90 kilo. Bra jobbat, för du tog inte, alltså du är fan blivit stark nu. Alltså snabbt, senaste tiden. Du var inte under en vecka, samma video som vi spelade in när jag körde marklyft. Ja. Då slog jag PB i marklyft 150. Ja, och i bänkpress. Och bänk. Under samma vecka. Under samma vecka. Så det är bra jobbat. Sjukt. Och han ska försöka idag och ta 92,5. Nej, 92 blir det, va? Ja, 92. Något sådär. Så vi får se. Om den här flyger upp rätt, då ska du tycka att du ska kalka, eller ska du? Jag kalkar. Du kalkar, tagga till. Så får vi höja på Cornelius. Cornelius ska maxa nu, 92,5 är det, va? Ja, exakt. All right, kör vi. Vad tror du han lyssnar på? Typ såhär, där ut Svensson. Ja. Tror han lyssnar på Oppa Bratta eller? Och... Den har han. Ja. Bra! Nice. Så ja. Ja. Cornelius smällde upp nytt PB-bänken, var det 92,5? Ja. Bra, alltså du hunkar snart för dig. Jag kör 100. Ja. Vad ska jag köra, 100? Men ska jag köra 105? Ja, men jag kör 105 nu. Kör lika mycket som de där. Jag kör 105 nu. Jag känner mig inte så här i maxform, alltså jag fan inte det. Nej. Okej, det är 105 kilo. Jag har tagit innan. Jag har till och med tagit 3 reps, det är 2 eller 3 reps för det. Efter vi körde Cornelius gjorde det. Gör du? Ja, så det här borde gå. Jag vet inte, vi får se hur det går. Nu kör vi, kom igen. Nej, men skit i det. Nu kör vi. Bam bam, sukla, Oppa brattan. Oppa brattan, kom igen nu. En, bra, kom igen. Shit, jag la stången lite för långt över mig. Jag såg det. Den kom typ för, alltså jag skulle haft den med här. Ja, du såg det? Jag såg det. Fuck, det var typ läskigt, min axel gjorde lite ont. Jag vet inte om jag vågar gå högre än det här idag. Nej, jag inte. Jag tror jag chillar, för de stänger snart. Om vi ska hinna pumpa lite upp, så jag maxar typ nästan varje pass. Nu pumpar vi lite bara för lite, jag har typ ingen pump alls. Pumpa lite, nu kommer lite B-roll. B-roll. California dreaming about you. Sjuka jävlarna. De såg fan igång larmet. Alltså i den förra vloggen när ni körde liksom hissen, för jag kollade på YouTube på kvällen så här, de hade satt någon så här, de har skrivit i gruppen så här att det var några jävlar som hade åkt hissen. Ja. Och då var jag kollade på er vlogg och bara det var fan ni. Oh my god, what the fuck? Men vad hände då? Alltså när hände ni åkte liksom hissen upp och tryckte på de här knapparna så kommer det så här sektoralarm.
För att man får inte åka isen, för att det är liksom, nej, vi använder den inte liksom. Det här är liksom gammal byggnad och, oh my god, ja. Så det kommer hit såhär väktare och grejer. Kommer hit väktare, så det gick ett larm, det kommer, oh my god, what the fuck. Daniel, vi är sjuka, jag vet, men det hände ingenting med oss. Nej, det är chill. Jag säger vad jag är, det var lugnt. Han säger vad, oh my god, okej, okay, ingen med hiss, ingen med hiss, ingen med hiss. Nu gymmar vi bara. All right, vi är gymmat klart och vi är utomhus nu. Rätt okej gympass, jag känner så här. Vad känner du, Cornelis, var det bra? Det var fett bra. Fett bra? Fick ju, ja, det var ju skitbra. Vi fick en nytt max i bänken. Ja, Cornelis fick en nytt max i bänken. Jag, nej men jag bara, jag gymmade vanligt lite. Det brukar bli så här när jag gör mina gymvloggar ut. Jag hinner aldrig köra klart allting. Så här. Någon gång ska jag verkligen visa ett helt pass om det. Alltså egentligen, för alltid när jag filmar så blir det så att det blir alltid såhär stressigt när vi filmar, så ja, skitsamma. Så vi alltid avstängning. Det där med larmet, alltså det var inte på skämt, alltså det var på riktigt. Tänk om vi blir avstängda från gymmet. Men grejen är alltså, det var vilodag för mig idag, så det var inte så här på riktigt, alltså jag, du vet, jag... Ja, men jag tänkte liksom, jag tänkte med hissen förra gången, du vet. Jaha, nej, men det där, alltså det där var inte meningen, vi visste ingenting. Vi bara nej, tog, jag trodde man kunde åka upp hiss liksom, såhär som vanligt. Du ska hem, jag ska också hem. Vi syns. Ha det bra, tack för idag. Samma. King Ruv, ses. Bam och rojkot folk, nu är jag hemma och jag har tagit en dusch, det är därför mitt hår är lite, oh jävlar, det var ju verkligen, jag tror det var såhär. Okej, vi behöver en keps, hela BRB. Jag drar en klassiska, bara we have kepsen, den är på som vanligt, all right. Nej men gott folk, nu är jag hemma och jag har tagit en dusch, käkade bara lite grann, jag ska käka middag snart så det. Efter man har gymmat, det är bra för i sig någonting efter gymmet, alltså det räcker med typ såhär 3-4 ägg om man pallar, eller typ såhär, jag vet inte, proteinbar, bara någonting, bara käka någonting, drick lite mjölk, bara vad som helst. Gymmar du och liksom äter inte någonting på typ så här. Flera timmar efter det, det är inte nice, tro mig, din kropp behöver mat, speciellt efter du har tränat, då är det väldigt viktigt. Så käka, försök få in käk inom en timme efter du har tränat, det är det bästa. Men jag vet att man inte kan få det alltid, och det är därför det är bra med proteinshake ibland, kanske visst. Men jag tycker det är bättre med mat, jag tar inga proteinshake, ingenting. Jag drar hellre och köper någonting och käka, alltså äter, än att dricka någonting, tycker jag i alla fall. Så jag drar hem, typ steker några ägg, jag vet inte, och dricker lite mjölk eller något sånt där, det tycker jag är bäst. Men alla tycker olika. Jag kom hem nu och jag tänkte typ såhär redigera videon. Det är lördag, klockan är 20:42, alltså ja, 20:09 på kvällen. Jag tänkte redigera videon så den kommer upp tills på söndag imorgon. Så det är typ det, jag tänkte inte göra så mycket mer. Vänta på att det ska bli middag, det är klart så. Jävligt gott. Just det, en grej jag tänkte snacka mer om. Jag tänker inte nämna för mycket, men jag kommer börja min serie. Jag vet inte om ni har sett min Instagram. Jag kommer dra en liten def. Jag vet inte, just nu senaste 2 veckorna i alla fall har jag dirty bulket som det heter. Alltså jag har bara käkat, det är hamburgare, pizza, det är munkar, det är godis, det är bara skit. Alltså Subway, det är kakor, hela tiden bara skit. Alltså bara skit, varje dag käkat. Jag har lagt på mig för att mycket, väger typ 96 kilo nästan just nu. Jag är 1,83 lång. Och jag kommer dra en def i 3 veckor. Mest bara för att visa folk typ, jag vet inte, jag ska typ bara visa hur jag deffar. Alltså jag har deffat en gång innan, och du är ungefär samma sak. Och jag kommer visa hur jag deffar. Jag har gjort, som sagt, jag har gjort det en gång. Jag är inget proffs, men det är så typ jag skulle gjort det. Och det är många frågar mig bara, hur går man ner i vikt? Och många vill undra, och många typ så här säger att det är svårt att gå ner i vikt, bara det är omöjligt och så här. Jag ska visa er att det är inte omöjligt att gå ner i vikt. Det är lätt, och det är väldigt lätt tycker jag i alla fall. Dock har jag ganska lätt för att gå upp i vikt, och jag har ganska lätt för att gå ner i vikt, så jag kan göra båda grejerna rätt snabbt. Och jag vet att alla har inte samma kroppar, alla har olika kroppar. Vissa kan inte gå upp i vikt snabbt, så snabbt. Alltså alla kan gå upp i vikt, alla kan gå ner i vikt, absolut. Men vissa gör det olika snabbt liksom. Och det är kanske därför att typ, om någon typ, vi säger att du är lite överviktig och du vill gå ner, och du försöker och det händer inte så mycket, då att man lätt ger upp. Men det gäller att inte ge upp. Och sen kanske man inte gör rätt också. Jag säger inte att det jag kommer göra nu kommer vara rätta, men det är så jag kommer göra i alla fall. Och så jag vill göra som ett litet experiment och typ så här, bara kolla hur det går, hur mycket jag kan gå ner på 3 veckor. Så får vi se vad som händer. Så det är därför jag äter som fan nu. Jag bulkar extremt jävla mycket nu. Jag har bulkat i typ nästan 1,5 år nu. Men senaste veckorna har varit riktigt dirty bulk. Alltså börjar och allt jävla skit. Nästa måndag tror jag det blir, så kommer jag börja min serie på min kanal. Det är 3 veckor. Och jag vet inte hur ofta jag kommer släppa videos från den serien, men rätt ofta i alla fall, några gånger i veckan, i 3 veckor. Och sen kommer jag göra som en liten transformation video i slutet på, ja, efter de här 3 veckorna, och visa liksom före och efterbilder och videos och allting, och så hur mycket jag har gått ner och sådär. Och jag kommer visa vad jag käkar och vad jag kör för cardio och sånt där för att gå ner i vikt liksom. Allting jag kommer visa er. Många verkar vara taggade på den serien, och det verkar vara, ja, det är sjukt kul att höra det liksom. Så jag är fett taggad på det, så jag får käka på mig vad som helst nu, hur mycket som helst, i typ en vecka till. Typ, vad är det, 8-9 dagar, det är lördag, jag börjar på en månad, ja, det blir 9 dagar typ till. Så det är sjukt, och det, jag ser fram emot det som fan. Och jag hoppas ni också gör det. Skriv i kommentarsfältet om några frågor, ska jag försöka svara. Just det, YouTube-tavlan är uppe, den sattes upp här. Jag tycker det är nice, för den här lampan görs upp och sen lyser
lyser upp lite. Så jag tycker den sitter fint där. Här är mina caps och allt sånt där. Så ja, men det blir nice. Det blir fett nice. Jag kom hem och min farsa hade satt upp den här, så det var fett nice. Big shout out, big shout out. Oh, men all right, gott folk, jag tänkte avsluta videon här. Om ni tycker, glöm inte lämna en like, prenumerera på kanalen om ni är nya och kommentera någonting som jag säger innan. Om ni har några frågor, jag ska försöka svara. Så får ni fett jävla bra, så hörs i nästa video. Peace, motherfucking, jag heter Sampe, vet på Instagram, in och följ, likea, what's up.